Ja, men bara, då blir det för... bara så att det ska spännas med det. Ja, men stålpinnen, perfekt. Nej, men det kan inte göra om det spännas bara. Nej, men alltså, det är alltså kallflytter som står bra på. Den står bra. Ja, men då så. Ja, stålpinnen rakt upp nu. Inte rakt. Nej, men så länge du kan hålla rakt på, så vi spänna på sätt. Ja, vi kan spänna upp allt. Men kan man göra om så jag lätta mer eller inte? Nej, men jag tror inte det. Det är för spänn inte ännu. Bara vänta den. Ja, jag håller den rakt. Är du klar, Moa, alltså? Då kan vi spänna allting klar. Snett ut. Ja, men det är för att det blåser.